Hej och välkomna till en ny recension. Idag ska vi pröva Polly. Deras påskmix. Pollys påskmix består av påskmust, citronmaräng och påsktoffee. Så. Nu vet inte jag vilken färg som har vilken smak, men vi får väl ta reda på det. Då tar vi öppnar. Så, den kommer i tre färger. Mjölkchoklad, mörk choklad och sen så måste det vara citronmaräng. Så, vi tar väl och prövar det mörka som jag tror är påskmust. Jag skulle inte påstå påskmust. Den smakar mörk choklad och sen den här vita marshmallowsen eller vad det är. Inte jätteannorlunda jämfört med vanlig. Däremot vet jag inte om det är toffin eller om den ska vara påskmust. Så vi tar och prövar den med mjölkchoklad. Problemet är att jag inte känner liksom någon direkt skillnad mot vad de brukar smaka. Så vi tar ett gäng med mörka. Det borde ju ge någon indikation på vad det ska vara för smak. Jag tror att den ska vara påskmust. Den smakar naturligtvis inte påskmust. Den smakar mörk choklad. Sen har du det vita som jag kallar för marshmallows. Jag har ingen aning om beteckningen, men marshmallowsen har en syra i sig, eller en syrlighet, som jag inte kan sätta fingret på vad det är. Men den smakar som de mörka Polly med någon syrlighet i sig. Jag skulle inte säga att det är påskmust. Så, vi gör väl samma sak med de här med mjölkchoklad. Så får vi se om det är så stor skillnad jämfört med vanlig. De vanliga ljusa. Mm.
Det är absolut ingen skillnad mot de ljusa vanliga Polly. Så, den sista ska vara citronmaräng. Så vi tar väl ett gäng med citronmaräng och ser vad de smakar. Så, de gula är vit choklad med en hint av citron. Smakar inte så mycket citron som de borde göra. Alltså generellt så, en sån här påse är ju faktiskt enligt mig ett lurendrejeri. De utlovar mer än vad det smakar. Det smakar inte påskmust. Citronmarängen smakar knappt citron. Den smakar mer vit choklad med lite citron. Och sen har du ett gult färgämne. Och de ljusa smakar precis som vanliga Polly. Som är med mjölkchoklad. Inga skillnad. Den enda skillnaden är väl att det inte är arrak i de ljusa. Men i övrigt så är det exakt som vanligt Polly. Så, vad ger man den här för betyg? Med tanke på att den bara säljs i familjepåse så kostar den ungefär 30 kronor. Om inte mer. Jag minns inte exakt vad jag betalade för. Ja. Den får en 4. På grund av att det är bullshit. Du har inga smaker som de utlovar. Varken julmust eller citronmaräng. Och toffee är ju vanlig mjölkchoklad. Så den får en 4. Jag skulle inte rekommendera att köpa den. Vill du ha Polly så köp antingen röd eller blå. Eller bilar. Eller lakris. Eller så. Men i alla fall, det var allt jag hade för idag. Så jag hoppas att ni mår bra och att vi ses snart igen. Hej då!